roligt att här också. Jävla dröm nu. Yo Mike, vad händer min bror? 9 klingers. Vad fan ska jag köra? Jag kör så här då. Skit i den jävla SMG. I don't need that shit man. Behövt en bättre AR dock alltså. Skulle kanske vaska sniper och kört SMG istället. Nej. Jag gjorde bara en jävla bolt. En jävla riksbolt. Jag fattar inte hur man kör de här. Skjuta för mig nu så kommer jag riktigt få damm. Okej, nu fattar jag hur man kör dem. Fan, han har ju tagit varenda jävla träd. Ja, då är han fan.
Oj, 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 vad vacker alltså. Fan, jag kan inte ta mig dit och... Nej, jävla högt upp det var. Jag måste typ ta mig dit. Ja, jag tar mig fan dit. Måste ha mat sen. Nej, det är inte safe. Fuck också. Hade den killen inga jävla launchpad eller något? Se och lär här streamen, se och lär. Pika då. Fan, jag kan inte stå upp här. Fan att det inte är headshot. Kör du custom? Nej, jag kör scrims.
Jag vill ha den, Alvin. Baby! Yeah buddy! Let's go! King är du, king är jag, vem är jag? Jag är din bror B, du vet vem jag är. Let's baby, let's go! Droppa like, droppa sub, king är du, king är jag. Vad händer bror? World Cup, here I come baby!